Galleri Kock, som det är känt som sedan många år, har fått ett nytt namn, Stenungsunds konsthall. Konsthallen har fått en ny välkomnande entré som vi hoppas att många ska hitta in i. Och i och med detta så får utställningen också en möjlighet att flöda ut i foajén. Ja, det är ju inte varje dag som så många människor som i princip uppskattar samma sak samlas. Jag som är gammal politiker i kommunen måste säga att det är unikt även för den församlingen. Ja, det är ju hedrande att få inviga en utställning av Lars Levin. Det får man ju inte säga. Lars Levin för mig är ju lite grann som sån här lyxkryssare och som flygplan. Alltså jag förstår ju att det är vacker konst. Jag förstår att flygplanen flyger och att de här stora kryssningsfartygen flyter. Men jag förstår det ändå inte riktigt. Det kanske är lite jobbigt att erkänna att man inte fattar sånt som de flesta fattar. Men det är för mig ofattbart. Man vet att det är så, men det räcker liksom inte för att riktigt ta in det. Det är många tusen. Vi har en besöksräknare i entrén och vi ska läsa av den när dagen är slut. Men det har ju varit ett otroligt flöde av människor. Säkert 3-4 tusen redan. Känns det att ha en sån stor konstnär som Lars Levin här i Stenungsunds konsthall? Ja, det är helt fantastiskt att det var möjligt och att han ville komma hit. Att han kände en anknytning till den anknytning han har till Bohuslän och till Ragnar Sandberg som ju är ortens egen son.